Då ska vi se här hur lång tid det tar för ett föremål att falla 5 meter. Och då ser jag här, jag har 50 meter här. Så det verkar vara 10, 20, 30, 40, 50. Så 5 meter, det är mitt emellan de här båda sträckan. Så då försöker jag bara hitta det ordentligt med min linjal. Gå till kurvan, gå ner och så ser jag, det tar en sekund. Så svar. Det tar en sekund att falla fem meter.